Tjena allesammans, det är Terios och Arvid Valentin. Och jag ska bara sätta på lite snyggt här. Och vi kör på Xbox. Nej, för på Xbox Simons egen server, som de flesta av er vet, för de flesta av er har kommit hit från Simons kanal. Men ni som inte har det och inte kollat på mina videor, vilket ni borde ha gjort ifall ni är här, så är det här Simons egen X-server. Och ja, det är hans privata server, så snälla sluta försöka ansöka i kommentarerna. Ni kommer inte komma in, och ifall ni försöker ansöka, skriv det till Simons på hans Skype istället. Varsågod Simon, du kommer bli spammad. Nej, men i alla fall, jag skriver till honom, inte till mig. Jag är ingen admin. Men, ja. I den här Let's Play, vad ska vi göra då, Arvid? Vad ska vi göra? Det, alltså, ni har sagt att vi ska köra på X-Force, men vi vet inte vad vi ska göra på X-Force. Det är problemet. Vi kan väl starta och bygga något, va? Nu går vi och bygger något. Vad ska vi bygga då? Jag tar med lite wool. Så kan jag säga... Vi bygger ett fet jävla stort torn så vi får det annars, du vet. Jag tar med all wool, så färgar vi den så det blir så fett awesome golv. Ja, vi gör det. Nej, vi bygger en restaurang. Nej, vad ska vi bygga? Ja, typ. Skitmycket typ wool. Badställe. Här badstrand och skit. Var kom den dialekten ifrån? Badställe, men... badstrand. Det är mina kusiner som är från Norrland. Vi går till badstället och badar som det somras typ. Okej, men jag har asmycket wool. Vilka färger ska golvet vara där i Pavels fina hus? Men då går vi inte, då ska vi inte vara här och bygga väl? Nej, alltså vi tar väl asmycket trä och... Vi tar asmycket trä. Men om jag går hämta allt mitt trä. Hur går det då? Bygg typ bästa vägen. Här är från typ om ville stora, bygga, fula. Vad ska det vara? Men nu gör vi så här att vi ses om några sekunder när vi har samlat på oss allt material, så kommer vi till byggandet. Hej då. Känns som att nu är tillbaka och ja. Ska vi börja bygga? Vi är ute i en öken. Bara för att det är jäkla swag att bygga ut i en öken, liksom, varför inte? Och sa vi att vi skulle bygga en skyskrapa? Ja, vi ska bygga en skyskrapa like a boss. Nej, men vi ska bygga en skyskrapa. Vi ska fixa grunden här. Smexigt. Ta lite glass. Men vi gör väl inte alltid glaspenseler? Nej, jag gör inte glaspenseler. Jag skulle göra glasblock. Du sa att vi skulle det. Okej. Okay. Det blir i alla fall snyggare ändå. Så. Ja, det blir det. Så vi kör lite mer. Men nu får vi inte bygga fel. Har du silt kanske? Men Arvid! Vadå? Oh. Jag hade ju byggt så där av en anledning. Ja. Jaha, okej. Okay. Åh ja, men det är 4 glas egentligen. Det är skitmycket. Nej. Epic time. Vi har mycket glas där och sen har jag mycket sand här och sen har vi en lava bucket sak som jag går hämta lava sen vi. Sen klart så tar vi bara de här hinkarna. Jag tar glaset här i kistan också. Men alltså, jag har inga sådana här bricks, men du får bygga med bricksen där. Mhm. Du gör glasbygget så gör jag. Wow. Vad hände där? Jag hörde något glas krossas. Hörde du? Ja. Hörde inte du det? Men, nej, fast ingen glas har krossats. Det var bara någon inbildning. Var jag inte... Ingången.
Vänta, vänta, du ska få snitt in fett som extra sak. Vänta. Och ifall ni hör någonting i bakgrunden så är min syra som nyss har kommit hem från bio. Nej, Arvid. Det där ser för jävligt ut. Alltså, oh. Jag skäms, Arvid. Jag skäms. Skäms du? Jag skäms. Jag skäms. Ska du påminna om livestreamen kanske? Simons livestream. Mm. Ja, alla som vill kolla på Simons livestream. Den är imorgon 17.00 tror jag den är. Bara gå in och kolla. Ni kan gå in på min kanal och kolla om lite information också. Ja, och på Simons kanal. Han har supermycket information om den hemsidan och allt sånt där. Så gå in på Simons kanal om ni vill ha lite mer information. Sen kommer han ha en öppna survival-server då. På det här gratis. Och just det, jag vill säga, imorgon är det lördag. Ni kan ju kolla på videorna som helst och så säger jag bara imorgon. Oh yeah. Är god idag i lördag. Det är den 8:e imorgon va? Ja, jo, gjorde det. Okej, det är den 8:e imorgon. Och då är det hans live. Ja, jag är nog den som måste vara sämst av alla på att hålla datum och skit. Men du vet vad jag gör då. Vadå? Den här vattenpölen känns jävligt skum. Jag vill få bort den. Töm den då. Eller typ täck den. Ja. Mm. Jag ska nog en tack. Och vill Helmski ifall du kollar på den här videon. Tack. För att du kommer säga att den är ful. För vi känner dig. Va, ni får ni ta bort den. Den är ful. Ja. Men nej, den är utanför din stad, Ville. Så. Ja, där fick jag lag. Min FPS gick ner på 20. Lol. Det är typ den mini på nu, för det är typ helt buggat. Det är nog för jag laddade upp klippet. Ah, holy dude vad det laggar. Jag tror jag får sluta spela in. Och nej, eller? Jo. Vi väntar här ett tag tills laget har slutat. Nu går den uppåt, tror jag. Okej, laget har slutat. Nej, det har den inte. Han vet inte, han startar eller något. Det är... Men jag kommer strax tillbaka allihopa. Så där ringde Jonte? Ja, Jonte ringde. Okej. Okay. Jag orkar inte. Vadå? Jag orkar inte snacka. Inte nu när vi spelar in. Det är inte annat vi spelar in. Men Jonte har bara blivit asschysst nu. Jo, Jonte har blivit asschysst på senaste tiden. Han är riktigt nice nu. Kan jag nå sista här utifrån? Nej. Nej, vi brukar köra HG ganska ofta nu. Vi har gjort det några dagar idag så här. Men vad nej. Gjorde du med crafting-tablarna? Sätt ut crafting-tablarna någonstans. Fint. Jag vet. Smexigt. Vänta. Jo. Vart ska vädersarna vara? What the hell? Var ska alla ladders vara? Vad är ladders? Ladders, stegar kallas det. Var ska de vara? Aj, spelar du in? Ja, var ska de vara? Kan man bara såhär sen går de ihop. Tänkte det också. Och sen går de ihop här uppe så här in hos sidan sen. Eller nej, det gör, nej. Vi kör vit wool som golv här uppe då. Vad finns det där nere? Nej, Patrik. Nej, ska han är schysst. Jag vet nej, men han var inte schysst idag inte. Ska vi ha orange golv då? Det har gått om. Okej, kör orange golv. Nej, det var jag gjorde. Orange schysst droppar allt vi. Men det ska bara vara på bottenvåningen med bricks. Så det är... Vi har orange golv på alla våningar. Nej, olika färger på golvet på alla våningar. Ja. Ett bausigt. Fett baus. Och orange wool passar in desert på något. Ja. På något sätt, tycker jag.
typ känns de tempo eller något, jag vet inte. Jag har bara ihop. Ja. Jag har väldigt mycket ihop. Var tar man Wood fortast med? Skriv det i kommentarerna, för det vill jag veta. Sax. Och ni får inte skriva sax, alltså någon tool förutom sax. Vilka tar man Wood snabbast med? Efficiency pick, tror jag. Men utan enchantments. Det får ni skriva i kommentarerna. Det får bli challenge för er att lista ut. För jag vet inte själv så. Ja, det får ni lista ut så. Så får jag veta det. Så. Spänning här. Spänning. Spänningen stiger. Mm. Men jag tror det här får vara allt för den här episoden. Vi ses nästa video. Hej då. Hej då.